kan vända. För mig är du den enda. Jag räcker mig värd högre pris. Eloise. Kan inte jag adlib så är ett ord i taget teater. Så är ett ord i taget. Jag har min historia. Okej. Jag spänner då. Okej. Slöjd. Stress i restaurang. Nej, men det var inget bra. Men jag ska acceptera. Okej, okay, jag har stress i restaurang. Och vilka är vi? Servitris och kock. Nej, men jag vet inte. Vi är bara på restaurang. Okej, okay, vi är på en restaurang. Och smyger bakom tunnan. Alltså de är inte kvar, va? Nej, de har ordet. Okej, vi springer mot. Spring då. Köket. Och faller. Finns solen nära.